följer med oss tillbaks till allt det storslagna i Disneys originalmästerverk. Där historien med alla dina favoritfigurer fortsätter tillsammans med några nya. Ringaren i Notre Dame 2. Här smider Sarouche, den ondskefulla upprorsmakaren och cirkusledaren, onda planer. Upp i tornet finns en mycket värdefull klocka. Varför måste vi alltid stjäla? Men när Sarouches medhjälpare Madeleine skickas iväg för att utföra planen, vilken är La Fidèle? Upptäcker hon med hjälp av Kwasi. Tror du att det finns mer av mig än vad man kan se? Att den största skatten finns inom oss. Walt Disney Pictures presenterar Ringaren i Notre Dame 2. En helt ny film, endast på video och Disney DVD.